45 sekunder. Radio. 15 sekunder. 6 rullar för lopp 6, strukna hästar 4 och 7. Favoriten nummer 8 Stålviktor, de har 100 meter till start. Bilen accelererar, de är iväg, öppnar bra här i början, gör nummer 8 Stålviktor, liksom nummer 3 Raunkiiro. 8 Stålviktor vidare mot täten för nummer 3 Raunkiiro, sedan följer nummer 5 Filip som är med som 3, som fjärde nummer 1 Eldar. Därefter som första ändras på nummer 2 Revital, där bakom i andra utvändigt nummer 10 Lillelden. Nummer 9, Nygårds Solan, finns just nu som femma på innen. Avslutar fältet, det gör nummer 6, MP Domino. 8 Stålviktor är det som leder för Mats Gjellerstedt för nummer 3, Raunkiiro. Men inleder halvarvet på kilometertiden 25,7. Nummer 5, Filip, följer med som tredje. 4 invändigt, nummer 1, Eldar. Jens Eriksson då ut i andra spår med nummer 5 Filip som får trava först utvändigt. Ger en löpning i andra utvändigt åt nummer 2 Revital. Nummer 10 Lillelden med som trea utvändigt. Ett Eldar är på innen liksom nummer 9 Nygård Solan och nummer 6 MP Domino i andra spår. Favoriten 8 Stålviktor är det som leder med nummer 5 Filip på utsidan. 8 Stålviktor varvar på 27,8. Nummer 3 Raunkiiro följer i rygg på ledaren. Nummer 2 Revital finns med som tvåa i andra spårar bakom sig. Nummer 10 Lillelden liksom nummer 6 MP Domino. Kommer här då med 800 meter kvar till mållinjen. Allt jämnt ledning för nummer 8 Stålviktor. Som gör fjärde starten för året. Nummer 5 Filip följer i andra spår. 3 Raunkiiro i rygg på ledaren avvaktar där i andra utvändigt. Gör Stefan Johansson med nummer 2 Revital. Har bakom sig nummer 10 Lillelden. 1500 meter efter 27,1. Nummer 9 Nygårds Solan är 3 invändigt. Där finns också i kön nummer 6 MP Domino. Nummer 8 Stålviktor är det som leder före nummer 3 Raunkiiro. 5 Filip där i andra spår. 9 Nygård Solan söker efter lucka. Finns nu som tvåa utvändigt. 10 Lillelden sänds på i tredje fjärde spår genom den sista kurvan för Robert Kjellman. Inne för upplopp nummer 8 Stålviktor leder 5 Filip på utsidan 3 Raunkiiro kommer nu via stretchen. Nummer 8 Stålviktor är det som leder invändigt nummer 3 Raunkiiro 5 Filip försöker galopp för nummer 9. Det är nummer 8 Stålviktor som har greppet den sista biten 3 Raunkiiro invändigt och sträcker på sig sista biten 3 eller 8. Det är fördel 3 men det är hårt. Diskvalificerad 9 Nygårds Solan, Sandra Eriksson.
Resultat lopp 6. Avdelning 4 på V65, den andra på V4 och V3:ans första avdelning. Här blir det seger för nummer 3, Round Kiro tillsammans med Jami Mikkonen. Det är Jerker Bjurman som tränar. Stalkiro AB i Skellefteå äger och är uppfödare. Och det här var Round Kiros andra årsseger och andra raka. Ja, då vann ju alltså Jamo Mikkonen och Round Kiro igen. Du, Open Stretch är inte så dumt. Nej, då var det jättebra. Den hästen är speedy, eller? Ja, han växlade fort, men det är inte enkelt att ta en längd där ändå. Då, den som ledde var ju kanonbra också. Så du känner inte säkert för mållinjen? Nej, jag gjorde det inte innan förrän de sa resultatet. Jag sa till Mats faktiskt att jag tror att han höll undan. Hörde den känslan. Men så var det inte. Det är bara att säga grattis till dig. Tack ska du ha.